God morgon. Det är torsdag idag. Idag ska vi lämna in pickuppen till Hedin så att de ska sätta på kåpan på pickisen. Så nu blir det lastning och sen till Motbolås. Så, då är vi på väg till Borås. Lugnt och sansat. Idag är en riktigt bra dag. För idag sätter de på kåpan på pickuppen. Jag vet att jag pratar om detta mycket, men jag har gått och längtat. För jag fick den här bilen strax före semestern. Och jag har inte kunnat lagt någonting bak, för att jag har liksom ingenting att låsa in, utan jag har allting för att lägga bak baksätet eller öppet bak och hoppas på att ingen tar det när jag är och jobbar. Men idag äntligen så ska de montera min kåpa, och det gör att jag är så mycket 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 enklare att packa bilen. Plus att de ska sätta en lastsläde bak på flaket, och det innebär ju egentligen att när du öppnar bak, fäller ner lämmen, så kan du dra ut ett flak på själva flaket så att säga, och då kan man lasta mycket mycket lättare. Så det är vad som kommer hända idag. Mark kommer plocka upp mig i Borås på Edin, och så kommer vi tillsammans då åka upp och sanera rörelseledning. Ja, återigen typiskt mig. Packade ju allting i morse och gjorde allting färdigt för att sänka värmen lite grann. För att sanera idag. Problemet är bara den att jag glömde min dammsugare. Så jag har allting med mig förutom dammsugare. Så nu är jag på väg snabbt som attan. Åka och hämta min dammsugare på verkstaden hemma. Och sen tillbaka igen. De hade en dammsugare, men någonting hade gått fel med den, så att påsen sitter inte rätt. Så då går vi hemåt. Jag var och lämnade in pickuppen. Han säger till mig att det tar 5 timmar att montera. Jävlar, 5 timmar att montera kåpan. Och sen tar det 2,5 timmar och montera lastsläden. Det innebär att det är 7,5 timme. Så det är på håret att det är färdigt idag. Jag sa till dem när jag lämnade pickuppen att, bara så ni vet, jag måste ha bilen idag. Så den måste vara färdig idag. Får inte gå fel. Och han sa, nej det är lugnt, det är inga problem. Så jag hoppas att den är färdig när jag kommer dit 4:15 sen idag. Så, ska vi ta och sanera här. Så att vi den här skylten tror vi sätter den. Så. Där står det ju rivning asbest, obehöriga ägare tillträde förbjuden. I allra bästa världen så ska det räcka för folk att förstå att de inte har det här att göra. De inte ska gå in här. Nästa sätter vi här borta i den här dörren. Vi ser här. Sätter vi den mot det handtaget där. Så. Så ska det räcka. Så stänger man dörren. Så vi ska sanera nu då, det är ju asbest rörelseledning. Så jag har saneringsbägar, tejp, vinkelslip, lite stålboll, krokkniv, steg har jag där. Min vattendunk för att göra rent. Dammsugaren är där. Mask, stövlar, overall, trasor, saneringsbägar, dammsugarslang som jag ska sätta i här. Så vi
kör igång och plockar ihop allting och börjar sanera. Och det som ska saneras är ju de här som är här. I böjen där och i böjen där, ser ni den. Där finns det asbest här inne. Så vi ska sanera bort dem. Och då hänger man upp en plast över alltihopa och så sanerar man bort det. Så nu kör vi. Vilken biljett vi ska bland. Nu ska vi ner dit och käka. Vi ser vad han tog vägen bara. Mätt och belåten efter råfoden. Så jävla gott. Till att passa på att köpa mig kakor. De är riktigt fina de här kakorna. Tyvärr så är det väldigt mycket fruktsocker. Men de är goda. Har vi Mark? Men det var riktigt gött. Är du nöjd Mark? Ja. Så vi är pass nu. Bättre den. Men den jävla pizzerian på Fjärås. Ja. Fan, jag gick där dagen efter vi var där. Den gick bra den här kebab. Tallrik så va, käkade en pizza där. Jag har inte varit rätt i vagen tills nu. Jag lovar dig. Var det dålig? Ja. Jävla ställe. Ska åka? Ja. Ska du filma oss? Mm. Pratar om din avföring? Ja. Ja, för nu har jag filmat din så kallade Ingmar Karlsson. Ja, okay. Jag hade säkert släkt med honom, hans kusin. Nej, det är inte Ingmar Karlssons kusin. Han har massa bröder. Nej, vad fan. Man kan gå rakt på här, eller? Nej, ja. Ja. Men ja, det kan, du kan köra den här vägen. Ja. Det går, men inte rätt. Men man kanske ska sticka ner där. Ja, det kan du göra. Absolut. Självklart. Bra, det är skog och grejer. Fint. Ja. Ja, är du nöjd med dagen? Helt okej. Okay. Inte över. Nej. Tänk om jag inte får min bil. Det går bra. Han har ju benen. Du skulle egentligen stannat då. Han är med. Det är firmabil. Han är ju rädd om sin kukförlängare. Liksom. Ja, det kan ni som är rädd om det. Den här bilen? Ja. Nu filmar du det här. Ta bort det! Jag är rädd om den här bilen. Jag är jätterädd. Jag kör som en chaufför. Så i min yrka. Titta vad fin jag kör. Så där, jag brukar så 50-50. Ja, jag tar med dammsugaren. Eller vad menar du? Ja, precis. Ja. Kolla här. Det är så fin och ny. Men nu är den mycket renare än vad det här. Jaha.
Kolla här, kolla här. Ska ni dra ut? Ja. Det var bra. Fy fan vad grym. Den är häftig. Ja, den är häftig. Ja. Ska jag lägga lådor och grejer här sen? Ja, visst. Heavy duty. Jag tänkte faktiskt att det är lite spännande också. Ja. Mycket bra. Den blev bra. Så. Kan man... Tvätta den. Ja, precis. Later. Vad fina, Bebbe. Kolla på den. Kolla på den. Abborrar? Abborrar? Inga abborrar där, det är något annat tror jag, va? Ståla. Du tillåter inte att köra på black and white, Lakan. Var det black and white? Bara den här svarta och vita. Nej, det ska vara färg. Jag vill ha färg. Ja, jag håller med. De här gillar jag. Nej. Vadå nej? Den blåa där inne. Ja, den var cool. Kolla, Bebbe. Du, en sån här ål ska vi ha. Titta här, här ligger den. Där är blomman. En ja. Sån ål vill jag ha. Ja, kan vi ta. Är den ål? Ja. Hittar du något, Bebbe? Ja, det är en ål. Oh. Ska ni ha lite sånt här med? Ja. Var de fina, Bebbe? Wow. Oj. Oj. Man får inte slå på glaset. Då blir de rädda. Då blir de rädda. Oj, oj, oj. One hour later. Oj, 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 oj. Nu är vi hemma och vi har fyllt. Oj, vad smutsigt det var. Och vi har fyllt vet du det? Fiskeakvariet med vatten och med fiskar. Så nu ska det stå en stund. Jag ska hämta en förlängningskabel bara så att vi kan koppla in belysning och värme och sånt. Så vad säger du, Bebbe? Är du nöjd med dagen? Har du varit på Burger King idag, Bebbe? Han bara tittar på tv. Han älskar tv. Så, då har jag kopplat in det här. Jag har ingen aning om det här är enligt alla konstens regler, men om du tittar här så har vi alltså fått in ni får säga till om det är fel det jag har gjort, men här har vi en liten fiskeluring, där har vi en liten fiskeluring och så ska det vara såna här små fiskeluringar någonstans. Jag vet inte var de är. Kan de vara under kanske någonstans? Där är de. Ser någon där? Ja. Då var det klart. Jag tycker faktiskt att jag är ganska nöjd. Lite smutsigt är det här, men det är ju lite sanden och så. Det kommer jag nog till rätta. Nu ska detta gå en stund, man förstod. Ett par veckor eller någonting sånt där. Tills, eller någon vecka eller någonting. Tills då man putter in en mal. Man ska suga omkring i den här akvariet då. Det är fint. Oj. Hej. Jag alla fiskar. Jag tycker egentligen att fiskar är fruktansvärt meningslöst att ha. Men Anna vill ha det. Och Bebbe tycker om fiskar. Så att vi skaffar fiskar. Självklart tycker jag också om fiskar. Jag tycker också om fiskar. Fiskar är fina att titta på. Men jag vill, alltså, har ingen aning om hur mycket arbete det är med fiskar. Så det ska bli lite intressant att se hur mycket det krävs för att hålla detta i schack, i ordning. Det vi var köpte, han tyckte att vi inte skulle ha mer fiskar än det som är här nu. För att det är alldeles för litet akvarie.
Skulle vi mot förmodligen tycka att detta är väldigt roligt, ja, då får man köpa större akvarier då. Men än så länge så tycker jag att det räcker med det här lilla. Det behöver inte vara större. Det behöver inte vara mer.